Ja, Lars-Olof, för 5 år sedan då pratade vi första gången om det här. Ja. Och då trodde inte jag riktigt på det här. Nej, och jag trodde väl kanske inte att vi skulle få den här utväxlingen heller, men jag har ju varit övertygad om att det är bra åtgärder, det kan du vara säker på, Lars. Förr byggde vi bostäder åt folk och nu åt torsk. Ja, faktiskt. Och allt livet i havet som ett fungerande ekosystem för med sig faktiskt. Mm. Ja. För jag minns ju när jag var pojk så fanns det fortfarande torsk i fjorden. Och nu ska vi få tillbaka den. Ja, och stor torsk. Nu, ja. För nu ska vi dra torskar på 70-80 cm som vi tar hem och lagar mat av. Ja. Och då kan vi ha en riktig fjordfestival igen. Det kan du vara säker på. Ja. Ja, absolut. Fantasin som sätter gränsen. Och nu får vi fler bostadshus med små lägenheter och större lägenheter och stora lägenheter. Precis. Så man, det är hyresrätt utan... Ja, det är för ungdomar. Ja. Sen har vi pensionärsbostäder. Pensionärsbostäder är stora. Ja, precis. Så alla får plats. Ja. Ja. Och snart kanske vi kan fiska igen. Definitivt. Ja, det är min målsättning. Jag tror att inom 5 år så har vi... Det var inte bara tors som kan bo här. Nej, det är utmärkta bohålor för hummer och de ligger verkligen och gottar sig i de här håligheterna. Ja. Och det har jag även filmat vid flera tillfällen. För jag vet att det finns folk som... fiska torsk ut mot hummer mot Lanesund. Men då kan det bli även här inne ju. Ja, vi har redan en del torsk här inne i byfloden. Ja, ut hummer menar du? Hummer, ja, förlåt mig. Men vi kommer att få mycket, mycket mera med det här också. Så att det är bara positivt.